Dagen efter USA-valet, den 9 november, skickade Stefan Löfven ett gratulationsbrev till den tillträdande presidenten Donald Trump. Brevet blev sekretessbelagt men Expressen kan nu visa ett utkast från grattismeddelandet. Vi kan också visa att ett brev från Löfven till Hillary Clinton fanns förberett och det går att iaktta vissa skillnader texterna emellan. I Clintonbrevet skriver statsministern bland annat att det är ett nöje för mig att gratulera. En formulering som saknas i Trumpbrevet. Löfven konstaterade också i Clinton brevet att en kvinnlig president i Vita huset är en milstolpe för världen. I båda breven skriver Löfven att Sveriges nära samarbete med USA värderas högt. Men i versionen till Clinton står det också att samarbetet bygger på delade värderingar och normer. Det som istället återfinns i Trumpbrevet är en poängtering från den svenska statsministern om Sveriges samarbetsavtal med Nato men också det samarbete som finns med de Förenta staterna om terroristbekämpning och för att bekämpa våldsam extremism. Expressens politiska reporter Niklas Svensson tror att skillnaderna i breven till viss del kan bero på Stefan Löfvens tidigare relation till de respektive politikerna. Jag kan inte riktigt sätta fingret på vad det är men det känns som att det är en lite tuffare ton i brevet, som, eller utkastet till brev till Donald Trump, än vad det är i Hillary Clinton-brevet. Och Jag kan tänka mig att det delvis beror på att Stefan Löfven haft ett relativt nära samarbete med den nuvarande amerikanska administrationen under den tid som han har varit statsminister. Han har ju också träffat Hillary Clinton vid flera tillfällen och har ja, naturligtvis en, ja. en närmare relation med henne. Ja. När det gäller Donald Trump så har ju Stefan Löfven ingen relation alls till honom egentligen. De har eh, talats vid eh, några minuter i telefon efter att Donald Trump blev vald. Det är den enda relation de har i ja. nuläget. Större delen av det är som skickades till Donald Trump hemligstämplades av regeringskansliets jurister. bland annat med hänvisning till att brevet rör Sveriges förbindelser till en annan stat, och att det kan antas att det stör Sveriges mellanfolkliga förbindelser om uppgifterna röjs.